Pia Lublin har i en interpellation ställt ett antal frågor om verksamhetsplaneringen och uppföljning inom kulturfritidsnämndens ansvarsområde. Jag vill lämna följande svar. Nämnden har ett mycket stort ansvar och intresse att av all vår verksamhet för barn och unga bedrivs, utvecklas och följs upp på ett bra sätt. Självklart ligger det också i medborgarnas intresse att våra ungdomar erbjuds en bra verksamhet och att kostnaderna för detta stannar inom de ramar vi har avsatt. Jag delar inte interpellantens bild av uppföljning och utvärdering saknas inom kultur- och fritidsnämndens ansvarsområde. Uppföljning sker utifrån mål som vi har satt upp i idrottspolitiska programmet, i kulturpolitiska program för Haninge kommun, i mål och budget och utifrån målen som vi har satt upp i samarbetskoalitionens politiska plattform. Vi följer och utvärderar kultur- och fritidsförvaltningens samtliga verksamheter kontinuerligt i våra löpande avstämningar, i delårsrapporten och i den årliga revisionen. I höstas förstärkte vi i det kulturpolitiska programmet med mätbara mål och indikatorer, vilken saknades i program som ursprungligen program som har tagits fram. Programmet gav små möjligheter till utvärdering och uppföljning. Därför kompletterade vi med indikatorer som möjliggör för bättre uppföljning av kulturverksamheten i Haninge. Pia Lubnin lyfter också upp porten för att detta läxigt i sin fråga. Som Pia Lublin vet så har vi nu tagit en ny riktning för verksamheten eftersom den tidigare verksamheten vid Rydan inte motsvarade det uppdraget som gavs under före detta mandatperioden. Förvaltningen har tagit fram en verksamhetsplan, målpunkter och plan för uppföljningen som vi följer. Vi tittar just nu på om portens motsvarande målsättningarna för verksamheten. Kommunen har ett gott samarbete med Arbetsförmedlingen när det gäller insatser för ungdomar utan arbete eller sysselsättning. Leksätt har varit ett av dessa verksamhet och Arbetsförmedlingens målgrupp har varit även unga vuxna. Om porten ska fortsätta samarbeta med Arbetsförmedlingen och näringslivet är det rimligt att både ungdomar som kommunen har ansvar för och de unga vuxna som är Arbetsförmedlingens målgrupp är välkomna i verksamheten. Till skillnaden från en vanlig fritidsgård vänder sig porten till unga vuxna med konstnärliga ambitioner inom hela Haninge kommun och inte bara i den direkta närområden. Porten skiljer sig därigenom från andra fritidsgårdar. Vi kommer som tidigare nämnt följa arbetet med porten och utvärdera om arbetet lever upp i de mål som verksamheten har. Med en visning till ovanstående hemställer jag att kommunfullmäktige beslutar att anse interpellationen är besvarad.